jungle. Ja, vi är här uppe på soldäck och just nu så håller de på att förbereda Kiss-scen här. Väldigt mycket jobb, så hela soldäck är avspärrat här och ja, vi har det ganska bra här. Vi är inte så många än som har kommit på båten, men fler kommer det bli. Det kommer alltså bli helt knökat med folk här sen och vi har precis, om du kommer med här, satt upp den svenska flaggan här som kommer synas väldigt bra sen, hoppas vi. Så att ja, nu åker vi ut från Miami här och jag undrar, vem står jag med här då? Ja, det står med Anders Högberg från Gävle. Det är min fjärde nu då. Hur känns det att lämna Miami så här då? Ja, jag vet, det är ju fantastiskt vackert som ni ser. Så, ja, det känns bra. Det är kryssning för fan. Vad är det bästa med Kiss-kryssningarna då? Jag vet inte, det är så mycket som är bra. Men att se Kiss osminkat här på däck ikväll. Okay.
positivt på något sätt. Eller klandra Kiss. Konserten var bra. De spelar bra, de sjung bra. Men det här var det sämsta skit jag sett när det gäller setlist. Vi är på Kisskus för att höra låtar som de aldrig har spelat. Och de kommer upp och de spelar Shout Out Loud. De kommer upp och spelar låtar de har spelat. De körde halva Love Gun. De körde för fan nästan hela Alive som vi har hört i hur många år som helst. De kunde ju åtminstone bjudit på Flaming You som de har spelat hela turnén senaste. Inte ens den fick vi. Så där är, jag är jättebesviken. Det är det sämsta jag har sett på Kiss Cruise. Jag hoppas att det här är en diss så att vi kommer få höra lite bättre låtar på inomhusspelningen. Men jag är fruktansvärt besviken. Okay, let's do it. There we go. That was very nice. Is there nine? Nine. All right, buddy. We're going for smack. I wanted to hit that belly. We're ready. Yep. Yep. Står jag här i Mexiko och vi börjar snart hamna på halva resan av Kisscruisen. Vi har några timmar här och det handlar ju mycket om sol och bad också. Det handlar ju inte enbart om att se Kiss enbart. Så att vi har det väldigt bra här. Vi är på stranden här och det finns lite Kiss-fans här. Men, och vi är från massa olika länder. Ni hör ju hur stressad jag låter när jag filmar här. Men det är en tysk som håller min kamera nu och filmar här lite. Men jag försöker få med lite allt möjligt från båten här. Och om några timmar så väntar första Creatures-spelningen och snacket är ganska hårt här om hur många låtar kommer de spela och sånt från Creatures och snart vet vi det. Det vi vet är att tanken kommer vara med på scenen och att de inte kommer spela hela Creatures. Men när ni ser det här så vet ni ju redan svaret. Men det ska bli jävligt kul i alla fall att se Kiss spela på sin Creatures-dräkter och ja, hela paketet. Ja. Tjena, det är bra. Ja, hur gick fotograferingen då? Superbra. Ja. Hur gillar du dräkterna då? De såg fantastiskt bra ut. Ja. Och hur posar du då? Jag stod med Paul och Tommy. Ja, gjorde du någon speciell tecken? Ja, krama Paul. Ja, gött. Ja, det var gött. Ja, men hur känns det nu när kortet är taget? Känns det bra eller? Det känns jävligt bra. Ja, vad händer nu ikväll då? Det händer så mycket, några drinkar kanske och sen är det godnatt. Man har ungen och gärna sina.
Fotograferingen gjord, hur känner man sekunderna efter? Ja, det känns helt galet. Man är som ett trauma, man är alldeles upprymd. Hur tycker du att det gick då med bilden då? Ja, ovanligt bra faktiskt i år. Jag var inte lika nervös som första gången. Så att, nej, det är riktigt bra tycker jag. Hur såg kläderna ut då på killarna? Ja, jag tyckte jeans såg cool ut. Han hade en gammal fin dräkt på sig. Så att det var ju honom jag framförallt tittade på. Hur smälter man det här nu då, kommande halvtimman? Ja, det blir nog gott att dricka tror jag. Det är inte så mycket att välja på. Ja, hur känner man sig sekunden efter man har tagit en bild med bandet? Så! Fantastiskt bra! Jag är så jävla nöjd! Jag hälsar på alla fyra, jag glömde inte bort någon. Och vem stod det bredvid? Paul. Yes! Ja, jag är skitnöjd. Så jävla nöjd! Och vad händer nu efteråt då? Nu ska vi iväg och kolla på konserten. Och jag hoppas att det inte är sjösjukan. That this year would be better than last year. How we doing so far? What's that beautiful one? Okay, this one's called Radio Act. Kan vi summera den första inomhusspelningen? Om det var många som gnällde över setlisten, över den första utomhusspelningen jämfört med inomhusspelningen, så måste man väl säga att det var fullständigt magiskt att uppleva några låtar för första gången. Publiken var väldigt på gång. Och
Ja, det kändes som en fantastisk spelning. Killarna såg ju fruktansvärt bra ut på scenen och alla var på strålande humör. Det pratades innan konserten om att någon av medlemmarna i bandet var sjösjuk och mådde dåligt. Men det är svårt att se vem det var i bandet som var det. Gene Simmons satt ju sig ner i mellansnacket ibland på en pall på sidan av scen och vilade lite. Som ni ser här nu så fortsätter ju jobbet intensivt här att hitta det här sista plektrumet till samlingen här. Och här har vi en svensk. Vad säger du om spelningen? Totalt underbar. Totalt underbar. Vad var det som var fantastiskt tycker du då? Allt. Allting. Låtarna, känslan att vara här. Det var första gången jag är här. Så helt underbart. Underbar setlist. Ganska överraskande med två låtar från soloskivan, eller vad säger du? Absolut. Wouldn't You Like min favoritlåt all time, så underbart. Underbart. Ja, härligt, härligt. Där fick vi en snabb kommentar från en svensk som åkte på sin första kryssning här. Och vad ska man säga mer om vet du, spelningen här? Vi bjöd alltså på två nya låtar från soloskivorna. Och, men det är sällan man har sett så glada och lyckliga Kiss Cruise-fans efter konsern. Så att nu fortsätter dagen här med att vi fortsätter att ha det gött här på Kiss Cruise. Och så ska vi ta lite mer kommentarer från andra på båten här, för det finns ju antagligen mycket att prata om här. Nu har det ganska gött. Kiss Cruisen fortsätter. Igår hade vi en jobbigt här med vattnet. Igår hade vi en fantastisk spelning. Och idag blir det med vattnet som väntar då. Det ser vi fram emot. Ja, som sagt, vi är i Västindien och det är ju helt fantastiskt gött. Du kan hänga med mig lite när jag snurrar av. Blåvitt suger! Blåvitt suger! Ja, vi är massa svenskar här, lite överallt här. Älvsborg! Älvsborg och HIF och IF Göteborg håller lagen på här. Nej, men vi har det jävligt gött. Landskrona Boys också, ja. Ja, men vi trivs och har det gött. Och hade vi fått önska så hade vi nog stannat här en dag till, tror jag. Allihopa hade nog velat göra det, men på andra sidan så har vi en kväll och ser fram emot här nu med förhoppningsvis ett par riktigt fantastiska låtar. Ja, så här ser det ut i väntan på fotograferingen. Det är jättelånga led och någonstans långt där inne bakom draperiet så finns Kiss. Stämningen är ganska uppsluten. Många som ser fram emot att ta bilder med bandet. Och nu ska vi filma lite närmare. Här bakom ser vi bandet. Här är metrikön när man tar fotografering och fotar, och som ni ser alla kommer ut här och har väldig energi, väldigt lyckliga när de kommer ut och wow och sånt här, så att och det går ju bara på några få sekunder när man tar bilden med bandet som ni ser här. You know, Kiss Crew 6 we promised would be better than last year. How we doing?
tell you something. You'll find out more tomorrow. But Kiss Cruise 7 is going to be awesome! I tell you! So, here's a song. I promise you, you've never heard us play this before. I've been dying to play this for, oh, I don't know, since 1978. This one comes from my solo album. And it's called, Wouldn't You Like to Know Me? Please, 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 please
Okej, vilka sitter jag med här då? Här har vi Marius från Halden, Norge. Och Frode från Oslo, Norge. Ja, vad säger ni? Det var fler svenskar än norrmän i år på Kiss-cruisen. Hur kommer det så här då? Det har väl med att många har hoppat av nu och kanske blir lite mättet på turen. Det är en lång resa och mycket upplevelse, men för många så är det väl nog med 3-4 runder. Ja, så är det väl faktiskt slik att de flesta som är Kiss-fan, de är väl blivit så pass vuxna att de har både familj och vanliga utgifter som folk flest. Men jag kan ju sånt sett slå i bordet med att jag är virgin på tur, så jag har i alla fall gjort mitt till att den norska delegationen är gott representerat också i år då. Jag har ju mitt femte krus av 6, så jag är mega förnöjd med turen i år också, så att ja. Ja, men det är bra. Ja, men om vi tar det från början här nu, om vi börjar med utomhuskonserten, vad känner du om den? Det var väldigt bra konsert. Det var en setliste som kom med en del överraskelser. Vem man har sett en del av disse för med tanke på Meet & Greet och Indus eller Meet & Greet-konserten som har varit på turnén tidigare. Så det blir ständigt stas att se det ute på båten här. För mitt vedkommende så var det ju första gången hvor jeg ser Kiss med allt annat än en standard setliste, så för mig var det nödvändigtvis en stor upplevelse att få alla de obskure sångarna som man sån sett bara har sett på TV:n hemma. Och ni såg första indoorspelningen. Vad säger ni om allt upplevelsen? Det är klart, om du får serverat Radioactive för exempel, så och du står en meter ifrån scenen, så kan det inte bli bättre. Nej, måste gå till samma här. Mitt höjdpunkt var faktiskt Keep Me Coming. Jag likte den väldigt gott då. Jag hörte Creatures of the Night första gången och det att få den serverad live var en stor upplevelse. Och självklart fantastisk scen med tanksen som de har tagit sig bry med att bygga på kun på grund av dessa två konserter här på kruset, så och med det kostymer de levererade, så är det bara full pott. Och faktiskt var det väl slik att Ace sitt kostym, eller Tommy då i detta tillfälle, det är väl första gången det har varit brukt på en ordentlig konsert. Så vidt jag husker, så har väl ACCT bara brukt det på promospelning. Ja, det kan nog stämma, och då är det ju klart att det blir det extra stas att vara med på en sån debut här som gäller kun för oss som har tagit turen över till Miami. Hur tycker ni att om ni betygsätter kläderna, vad tycker ni? Nej, det sammen med scenen och hela detta Creatures of the Night, eller Creatures of the Deep som det så fint heter här, så syns jag det var perfekt. Ja, det är en total pakke här, liksom, med scenen, med tanksen, man går runt och lurer vad som sker. Tillbaks i 1982. Ja. Men vi kommer ombord och vad ska vi göra? Ingen visste vad vi kunde förvänta, och du har likväl får det du hoppar på i tillägg till, och kanske någon samlar ändå fler låter för Creatures, men jag är väldigt förnöjd med setlistan. Om ni får den här frågan, vi fick Wouldn't You Like To Know Me och Radioactive. Har ni velat ta bort dem och fått in två Creatures-låtar? Både ja och nej, vill jag säga. Kanske min favorit från albumet är Danger, och det att kunna fått den live, ja, då vill jag nog kanske ha byttat bort en av dem. Nej, jag syns de två du nämnde var helt fantastiska, i tillägg till Rock Roll Hell som vi fick. Så nej, det är helt fantastiskt. Och hur tycker ni annars då, i norska synvinkeln, har ni haft bra gemenskap? Och det är mycket hyggliga folk ombord från Norge. När vi möts, vi hilser på varandra, pratar lite och delar erfaringar och snackar. Det gäller både norskar och svenskar generellt. Så det är så fascinerande, för att du är regnar mig själv som en stor Kiss-fan och brukar ändå mycket av mitt liv på det. Helt till jag möter andra norska och i och för sig svenska också, och ser att jag är bara smågutten i förhåll. Man begynner att skryta och spör folk, vad har du i samlingen? Du hör om folk som köper gitarrer till 30-40-50 000 och har varit på 100 konserter. Och till köpt Paul sin kunst där. Ja, en norrman som köpte Paul sitt maleri för 25 000 kronor och har huset fullt för förra. Han vet inte vad han ska göra av ting. Må hänga det i garagen kanske. Liksom. Det är helt fantastiskt. Good.
Vill du säga något till kameran? Ja, det jag vill säga är att som första kryssare så har jag haft det jävligt gött. Tyckte du att ja, du var med i den vattentävlingen? Hur gick det för dig? Ja, det gick svinbra. Fick en 9 av 10 betyg. Jag tror Sofie gillar det. Ja, och i magen fick den någon stryk där? Ja, jag är så jävla luden här så det fångade upp gött. Ja. Jag måste ha med sig på ställningbringan. Ja. Vad har varit det bästa då med kryssningen då? Ja, det bästa var ju helt klart konserten första kvällen. Med sminkat, det var helt galet. Var det när han kör Keeping Coming, när han kör Wouldn't You Like To Know Me, Rock'n'Roll Hell, Radioactive, det är fantastiskt. Låtarna går i bra tempo. Paul är liksom alert och med i matchen, det är fantastiskt. Blir det någon mer kryssning för dig? Ja. Så länge de kör kryssningar så kommer de vara. Ja, men vad kul. Ja, vad tycker du om första outdoor-spelningen då? Är det fortfarande det sämsta du har varit på? Vi kan spola tillbaka till när jag stod där och när du filmade mig. Ja. Nej, jag är jättenöjd. Det är en fantastisk spelning igår. Nej, det är den bästa spelningen jag har varit på i mitt liv. Ja. Så från det sämsta till det bästa? Ja, exakt. Nej, men alltså jag säger inte det. Spelningen i utomhus var ju inte dålig. Det var en jättebra och tight spelning, men det var ju att setpisten var åt helvete. Ja, sådär. Vad tycker du då? Ja, men det får vi se. Det kan jag inte säga nu. Men bra! Har du någon som har intervjuat dig? Det kommer. Ja. Den tavlan har ja, Henrik. Vad säger du om kläderna på den här kryssningen? Vad ger du för betyg till Creatures-kläderna? Jag tycker det var riktigt bra. Riktigt bra. Det var några grejer jag skulle kunna kommentera. Båls bootcovers var lite för massor här i finishen. Annars tycker jag att det var bra. Genomgående. De var runt om. Tommy var jävligt snygg i sin tycker jag framförallt. Härligt. Hur tycker ni att Henrik har skött sig på kryssningen då? Hyfsat. Ja, men han håller höjd. Han får bra betyg, ja. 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 Hur känns det att få bra betyg? Nej, men det är, jag börjar vänja mig. Ja. Ja. Själv då, hur har du haft det? Ja, bra tills nu. Nej, men det är bra. Ja. Ja. Skägget mår bra, säger jag också. Skägget mår bra. Mm. Hur mår ditt skägg? Ja, det är bara 2 dagar, så det du får se. Ja. Du får fota Daniels tatuering ikväll sen, som man ska göra i eftermiddag. Ja, vi får kolla på det. Ja. Ja, men det är gött. Bra. Ja, ha det. Ja, här har vi lite skåningar. Tjena. Tjena. Mår ni bra? Ja. Ja, härligt. Ja, vad är något ni vill säga? Hur kändes det att se inomhusspelningarna nu? Det var bra. Mer än bra. Ja, men det är gott. Ni som inte förstår skånska så betyder det att det var sketa bra. Ja, det är gött. Ja, men längst framåt ska vi göteborgska. Ja. Ja, vad fan gör vi? Jag vet inte. Ja. Ja, men härligt. Ja, men här har vi precis tagit gruppbilden på Kiss Cruise 6. Hej och välkommen till Destroyer Live, avsnitt nummer 62. Här pratar vi om Kiss på svenska och norska. Japp. Och du har kommit in i skapet. Just det. Andre kommer ut av skapet, du går in i skapet. Ja, det är, så är det. Men man får skapa sina utrymmen. Du har en hel gillestuga som heter på svenska. Och jag har 1x1 meter städskrubb eller förråd som jag har gjort i mitt kontor. Jag sitter i ett normalt stort sovrum. Sitter jag i, så att... ja. Detta är ett norsk skap. Magnus sitter i ett svensk skap. Ja, det ser man i bakgrunden också. Det ser man rätt. Ja. Den här flaggan hängde upp på utomhusspelningen på Kiss Cruise 6. Och den syns ju på alla videos och sånt. Så, ska du kränga den sen då? Eller verkar det? Eller? Ja, så ser man lägga ut den på eBay. Ja, eller det där den som hang bak på bakkontakten. Just det.
Ja, just det. Det är ju Kiss backdrop kan man säga då. Just det, så det är första Kiss-konserten med en stor Sverigeflagga på, ja, det är unikt. Så den är faktiskt unik. Ja. Det var med i utställning. Ja, precis. Eller en kommande bok, även om det handlar om Sverigespelningarna. Om det blir en uppdatering på Johan Falks bok här så... Ja. Kanske. Nej men vi Kiss är ju väldigt aktuella nu, så att det är ju kul att snacka Kiss här nu. Du är tillbaka för kruset. Du är som i år är du den enda som har varit där. Som för två år sedan. Just det, som för två år sedan. Ja. Nej men det är vi vad var vi 69 svenskar och 53 norrmän som var på plats och så ja, vi syntes och hördes precis som vanligt. Hur ska man säga? Men ni har ju också varit med. Det är som en stor familj och vi hade väldigt trevligt tillsammans faktiskt. Det var kalaskul. Ja, skippe. Hvordan syns du upplägget var noe... Følte du at det var veldig likt det du har, det det har vært før, eller hvis du ikke tenker på selve konserter og sånt? Ja, men det som var nytt den här gången var ju att det var en dag längre. De två senaste åren så har det varit sådana här pre-party där man har försökt mjölka ut en extra dag. Men idag så lättar man, eller denna gång så lättar man ankare och drog ut direkt här första dagen. Så bara det gjorde ju en stor skillnad att man andra dagen inte hade något Kiss-relaterat. Alltså ingen konsert och inte på sista dagen heller. Så det gjorde ju att resan blev lite längre och mer utdragen. Positivt, absolut. Det kan jag tycka de två gångerna som jag har varit, så tycker jag att det kanske ibland har varit lite för mycket saker och passa, om man säger så, under resans gång. Jag har blivit lite för liksom, ja men nu har vi den här grejen liksom. Det har inte funnits någon riktig man har inte riktigt kunnat liksom ta det lugnt, om man säger så. Det är ju mycket intryck som ni vet, oavsett om man åker första gången eller åker och upprepar sin resa, så att absolut så känns det så. Och sen är ju vädret och återigen strålande, och då har man möjlighet att njuta lite av det också, för det är ju en kombination av allt, så man kan skaffa sig lite solbränna också, så att nej, men det var positivt. Annars som var nytt var ju att man började ju inte spela när båten åkte iväg, utan man väntade ju till på kvällen vid 9-tiden och spelade när det blev mörkt, mörkt. Så det var ju ett nytt upplevelse. Hvordan fungerte det i forhold till att folk begynte att stille sig upp foran scenen och sådär? Ja, men det är en bra fråga faktiskt. Det var några lite som pratade om det, och några hade uppfattningen att det dröjde innan det drog igång på något sätt, att det blev en väntan istället för att man satte igång direkt med festen, om man nu säger så. Så man satt lite och väntade på festen. Och, hade ni den där säkerhetsgenomgången som vanligt? Ja, det har det varit så här tjurrusning sen efter säkerhetsgenomgången, och det har alltid varit de två gångerna som jag har varit. Då ska ju alla upp på däck till Unplugged-spelningen då, som har varit då. Och då har det varit världens jävla tjurrusning liksom efter den. Alla bara springer liksom. Men så blir det inte den här gången då. Ja, nej, det var absolut inte så. Sen så var man väldigt försiktig med att låta folk gå fram och ställa sig i kö. Jag tror det var först en och en halv timme innan som någon tilläts ställa sig och köa. Utan man fick stå lite vid sidan. Och jag kom dit en och en halv timme innan. Och då hamnade jag faktiskt först där, men jag var inte intresserad att stå längst fram, utan jag ville ha en bra plats lite längre bak, specialplats som jag alltid ville ha på kryssningarna. Så att det var ganska lugnt, men givetvis till de här två första raderna längst fram så var det ju kalabalik. Utan att veta exakt så skulle jag gissa att 90% av alla de här som ville stå längst fram inte var... födda och uppvuxna i USA, om man säger så. Nej, det tvivlar jag inte på. Nej, utan det kändes som mycket från Sydamerika, mycket, alltså många Argentina, Brasilien och europeer, och så från Australien.
ja, det är ju alla värst till. Men alltså det är... Ja, amerikaner vill ju inte stå och trängas. Nej. Och de har ju inte det i sin kultur överhuvudtaget. De orkar inte med sånt, utan de är inte intresserade av det överhuvudtaget. Och för varje gång man är på Kiss-cruisen så inser man att det är skillnad på oss i Europa och amerikanerna och även från Sydamerika. I Sydamerika är de väldigt på och väldigt... det är väldigt mycket, det är fart i dem och vi är ju helt normala, medan men jänkarna är, de är kluriga, de är tråkiga, de är trötta, de är huvudet många gånger, faktiskt får jag säga, tyvärr, om man nu får säga så. Det finns ju självklart lika många undantag som det finns klara för. Jag vill inte nämna några namn, men jag har hört att det har varit problem med en del amerikaner på båten också. Ja, det blev ju lite som många har kunnat följa här nu, att det har blivit lite efterspel med det finns ju en trio bröder som är storväxta och är väl poliser eller militärer, det vanliga Downs heter de väl. Och de styr och ställer när det gäller de här köpgrejerna på båten. Alltså så fort det handlar om att köpa gitarr, baser och sånt, så är de på något sätt kunga, tycker de själva då, och styr och ställer och håller på. Så det är många svenskar och norrmän som har råkat illa ut eller kommit i deras väg på något sätt. Det är nästan som någon form av Kiss Cruise Mafia nästan då, eller vad ska man kalla det för? Ja. Ja, men det, så är det. Så är det. Sen måste jag säga, den här gången nu, det här var ju fjärde gången jag åkte på Kiss-cruisen, och jag får en känsla av att, eller hur ska jag förklara, jag känner av den amerikanska stilen överhuvudtaget, att det här med att man kan köpa sig saker, alltså vi har ju inte riktigt det här i Sverige och Norge och i Europa, att har du pengar så kommer du för överallt, utan vi har ju ett annat system. Men i USA så är det så inpräntat, har du gått med pengar, om pengar, så kan du få träffa vem som helst. Ja, du kan till och med bli president, som du har märkt här nu. Och det börjar trilla ner mer och mer på Kiss Cruise till en nackdel, kan jag tycka då. Paul och Jean gör ju bara saker nu som genererar pengar, eller betalar du pengar så har du jättebra tillgång till grabbarna, men betalar du inte så du ser dem inte. Nej, men där... Och ska man vara lite sådär analyserande och lite sådär gå in på saker och ting, kan det, men jag har ju hört hur mycket basar och gitarrer som Gino Paul har sålt nu under kryssningarna, liksom både tidigare kryssningar och den här kryssningen, och det är ju liksom jättemycket pengar handlar om. Ja. Kan det vara en av anledningarna till att Kiss också fortsätter med kryssningarna, just för att det är så ekonomiskt, liksom de säljer så mycket, de får in så mycket pengar på detta extra, alltså med tanke på gitarrer och allting sånt, att det kan vara en av anledningarna till varför man fortsätter med kryssningen också. Det ger väldigt mycket pengar. Det ska alltså, du inte se bort för det helt åt, alltså. För jag och en kompis diskuterar faktiskt idag, så diskuterar vi detta, att om det inte vore så att Gino Paul säljer massa gitarrer och basar, då är de ändå tre stycken som ska dela på. Vad kostar en plats i en hytt? Det kostar typ $1,000 eller någonting. Eller vad gör man för en plats i en hytt? Mm. Någonting sånt. Då är de ändå tre stycken som ska dela på de här pengarna. Dels ska Kiss ha pengar, Six Man ska ha pengar, och så ska ju typ rederiet ha pengar. Mm. Så det är ju tre stycken som ska dela på det. Okej, det blir mycket pengar, men det blir inga enorma summor om du bara tar en vanlig, alltså dit jag vill komma är att de här basarna och gitarrerna som Gino Paul säljer, det är ju en extremt fördelaktig extrainkomst som de har. Ja, ja. Som de kanske upptäckt också, att fan, det här, det ger ju bra med pengar. Skulle de inte ha de här basarna och gitarrerna, då kanske inte det vore lika fördelaktigt för dem att göra en kryssning. Nej, även fast man får jobba jävligt hårt för det också. Jag menar, jag hörde ju att Paul hade suttit och skrivit autografer i 5,5 timmar. Eller vad det var, något sånt där. Och det är liksom... Men det är rimligt bra timesbetalningar likväl. När du tänker på de gitarrerna, där kostar ju ingenting. Nej. Så de har ju extremt bra förtjänst på det, om man säger så. Mm. Nej, men det är...
det pratades om... Nej, det var en liten tankeställning så att även om de inte hade fått in några extrainkomster utan de bara hade kört kisskryssningen och du får betala vad det kostar att åka på kryssningen, så är det ändå tre personer eller någonting som ska dela på de här pengarna. Ja. Så att, visst, det blir mycket pengar om du tänker på hur mycket folk det är på båten, men det blir inte mycket om man säger så. Om man slår ut det, för att det är många som ska ha mycket, som ska ha pengar, det är mat på båten som ingår, det ska betalas, det är liksom, du förstår vad jag menar? Ja. Nej, men jag är helt enig, och så samtidigt så är jag lite där i förhåll till det där att det Gene gör, det syns jag i och för sig är grejt nog, men jag skönner att de som får vara med på det, det syns det är skitkult, men sånt som när Paul håller den akustiska konserten, jag syns det där att när de börjar ha egna såna små konserter för de som betalar massa extra för att se en konsert, så börjar det gå lite på kanten med hela konceptet med kruset också, syns jag. Jag syns liksom det är helt grejt med allt det andra du betalar för, att du får möta dem och ditt och datten och allt möjligt. Men jag sitter liksom det att du ska betala extra för en konsert vid sidan av, gå lite på kryssa själva idén med kruset. Ja, mycket bra analysen. Du har faktiskt, vad heter det, slå huvudet på spiken. Nej, men du har helt rätt, för att Det är så att det är det här som gör blir det lite jobbigt, att den europeiska modellen möter den amerikanska modellen. Alltså, amerikanerna har inga problem med att det är så här. De har det här, de är uppväxta med att det är så här. Det är helt galet. Jag menar, en av dem som jag delar hytt med, hon köpte sin hytt i väldigt nära inpå. Och det visar, hon köpte en Gene Simmons bas, hon köpte en Paul Stanley tavla och hon har varit på 5-6 meet and greet med Kiss, och det var bara, man bara va? Typ sådär. så att det är så. Och det är så det funkar på något sätt. Men det är det som gör den bästa eftersmaken på något sätt. Det som du säger, Nils, här, att det blir så... att de håller på och gör en massa specialgrejer som de som har betalt jättemycket pengar inte får vara med och uppleva. Och det, ja, och det är inte problematiskt för mig i det ögonblicket där snack om att möta dem på grund av att du har köpt en gitarr eller ett bild eller ett eller annat sånt. Det är helt grejt, men i det ögonblicket det blir konserter som du får dela upp på de olika, så blir det sån A och B-lag på båten, tycker jag. Just det. Ja, det blir ett A och ett B-lag, och så är det ju lite grann redan, för att nu är du fyra person hytt, så är det bara två som får biljett till konserten, eller hur är det? Nej, ja, men så är det. Du måste betala för två andra. Ja, du betalar för två andra. Ja, ja, men hvis alla de fyra i den hytten splice på det, så blir det ju liksom en del av biljetten. Ja, då blir inte så mycket, nej, det blir inte del av biljetten. Nej, men det är faktiskt, hur ska man säga också, alltså, sista dagen på båten så har ju Paul Stanley, det hade han så här pizza-eventet. Förra året så hade han en väldigt lyckat pizza-event där han stod och bakade pizza och berättade om... Han gjorde sin favoritpizza. I år var upplägget annorlunda, att det var andra som gjorde pizzor, och så var Paul där lite och snackade om det. Konceptet var mycket sämre i år, men framförallt så var ju Paul Stanley mellan två saker. Alltså han hade en förmiddag och morgon med flera timmars meet and greet med personer under hela dagen. Mm. Och sen hade han direkt efteråt flera timmar till, så att det var så uppenbart att han bara var mitt i någonting som han skulle beta av. Alltså det fanns ingen ork för den kärleken han visade förra kryssningen, eller när han hade boks, när han pratade om sin bok. Alltså det var magiska stunder. Det här var inte magiskt alls, utan han bara körde på något sätt, den här, the show must go on. Och det blir baksidan då när han är så kommersiell hela dagen, alla vakna timmar.
jobbar han stenhårt. Och just det här att, som vi var inne på, just att det blir ett A och ett B-lag på botten på något vis. Att de som har pengar och betalar massa extra för att köpa en gitarr eller vad det nu kan vara för något, de får ju uppleva massa extra grejer, vilket de naturligtvis ska göra om de har betalt för det, men det blir ändå på något sätt att det blir ett A och ett B-lag på något sätt. Liksom. Men det gör upplevelsen dåligare för de som inte har betalt så mycket. Ja. Och då har du på, då får du en... Då får du en mindre igen för de pengarna du egentligen har betalt. Det är en sån där... Exakt. Mm. För att någonstans så skäl de tid från det som de kunde göra annat. Jag har inte haft någonting att säga om de betade av det 2 dagar innan i Miami och körde det träffar och sånt hela vägen och sånt här. Men på båten så är det fullt upp och det ser man ju också här nu när Paul Stanleys familj har ju inte varit med på de 2 sista kryssningarna. Mm. För att det är ju ingen mening för hans barn att vara med sin pappa, för att de kommer ändå inte få se pappa någonting under hela kryssningen. Va? Så att alla känslor är ju positiva, men när man tittar med Kiss Cruise med nyktra ögon så finns det en massa tråkiga saker här. Jag tror det är många här som, det här är lite nytt för många, som aha, okej, kan det vara så och sånt där. Men alla vet ju om att Kiss är kommersiella och vill få ut så mycket som möjligt av allt. Men det här har blivit naturligt på något sätt. Den här utvecklingen har nog ingen förstått själva, utan den har bara kommit på. Mm. Det som var speciellt den här gången var ju också det att Paul Stanley... Mm. Ny grej. Så att nu snackar vi inte bara... Nu fick inte vi med dig det helt åt, Magnus. Då får ta det sista på nytt. Ja. Mm. Ja, men det är så mycket nytt på denna kryssningen. Det här med hans tavlor är ju nytt. Ja, ja. Att han säljer även tavlor utöver sina gitarrer och mikrofoner. Så har du tavlor, och den prisbilden är ju också helt galen. Alltså från... Jag tror de billigaste tavlorna han sålde kostade $1,500, och sen var det ju upp till några enorma summor. Och vad som var speciellt med de här tavlorna då, det är ju att det är inga original, utan det är ju kopierade tavlor. Och sen så finns det vissa tavlor som Paul Stanley har varit på och penslat lite på. Mm. För att, och han har givetvis gjort sin autograf och sånt där. Så att många tavlor var ju limiterade till 100 exemplar av varje då. Så att, och det var väldigt många som köpte. Det var flera svenskar och jag vet norrmän som har köpt olika tavlor. Då, så att jag vet några som köpte för $4,000. Då har de ändå prutat ner det från $5,300 till $4,000. Och några andra som betalt... $2,200 för på Stanleys självporträtt som man har sett många gånger. Mm. Så det var ju kända grejer. Och där då hade han ju en träff, mingel. Han hade en mingelförmiddag med alla de här som han köpt tavlor också. Så ja. Utöver de här... Det är ju nästan ett under att karln hinner med allting som han ska göra. Alltså... Men jag menar, det eneste som hade aktuellt där hade eventuellt varit det Kiss-bildet, och det är uaktuellt i tillfälle någon skulle tro att jag hade måste tegna det själv. Nej, så, precis. Och vad det här innebär då, alltså för de här dagdrömmarna, de här romantiska Kiss-fansen som hoppas på en 3-timmarsspelning eller att nej, det är ju inte aktuellt. När de har gjort sina 18 låtar, att nej, nu lägger de in 5 låtar till för att de mår så bra och är lyckliga. Utan när de är på Rock and Roll Night, då är de jävligt glada att dagen är över, för den slutar. Men så för dem. Var det inte på de första krusen? Nej. Alltså, jag måste säga det, det låter som att jag är väldigt negativ. Det är nej, inte, men utan... Nej, men vi måste ändå se det här med granskande ögon, tycker jag. Jag tycker det är bra att vi gör som vi gör nu. Mm. Jag tycker att det finns väldigt mycket att prata om. Liksom. Ja, vad skulle du säga, Magnus? Säga. Nej, alltså... och hela den här arbetsdagen, alltså mina Kiss-medlemmarna jobbar ju hårdast under hela sitt år under Kiss-cruisen. Alltså...
antagligen har de nog aldrig jobbat hårdare än vad de har gjort under de här kisscruisen. Så att det är ju verkligen hårdjobb i 190 hela vägen. Och ett stickspår, jag vill bara göra ett snabbt stickspår här med Ace Frehley-snacket. Det kom upp, vi satt och pratade några stycken om det här, bland annat Niklas Olsson och några till. Och här då, om vi pratar Ace Frehley, här är också ett tydligt bevis på att Ace Frehley aldrig skulle kunna funka i dagens Kiss. Det här, med det här schemat, att man jobbar från tidig eftermiddag till sen natt om man är på turné. Nu pratar jag inte Kiss Cruise, utan Ace Frehley hade ju aldrig fixat det här med, då hade han ju också, och utöver det så hade ju han blivit populär, och han har ju också sålt jävligt mycket gitarrer, och han har ju tagit gitarrer från Polen. Så att en gång för alla, vi måste förstå att det här med Ace Frehley är helt orealistiskt faktiskt. Men om man går tillbaka till Kiss-cruisen och hela den här biten, så är det ju en härlig känsla att vara på plats, att vara nära Kiss. Det känner man verkligen oavsett. Men jag bara tänkte kanske vi kan ta lite om Sailor-showet, för jag syns, där syns jag väldigt många har varit allt för negativa, så jag syns Sailor-showet var ett jävligt bra setlist. Det känns som det är mer negativa, liksom negativ respons än positiv respons på den, vad jag har läst. Ja, det enaste för mig som jag inte skönner en skita som jag heller inte skönte i fjol, är Shock Me. Men bortsett från det så syns jag faktiskt det är en jävligt bra setlist. Ja, det här kan vi också dela upp lite fans på något sätt. Alltså de svenska fansen och även norska fansen, de var ju nästan i upplösningstillstånd efter konserten och kände sig väldigt besviken och ledsna och lite förmjukade att man har åkt på den. Fan vad mycket negativt. Alltså den spontana känslan för början var att shit, vad var det här? Nu plockade man bara låtar från den vanliga skålen, även om den skålen var större. Alltså, över halvparten av låtarna där är låtar de inte plöjer att spela live. Nej, men de har spelat dem på Kiss-cruisen innan. Ja, men det folk må egentligen börja skönna nu är att de kommer att spela 70-talslåtar, för det är det Paul grejer att synga. Han har inte chans på mestparten av 80-talslåtarna. Det kommer att låta helt jävligt. Hör Nowhere to Run, när han prövde sig på Nowhere to Run på den där akustiska konserten i fjol. Det låter inte bra, vet du. Nej. Nej, men det ändå så har man ändå en romantisk dröm att de ska göra lite Bruce Springsteen, så att man helt är galen och ändrar. Men förra år så fick man ju ändå med starten med Flaming Youth och det var helt magisk hela grejen. Ja, och det kändes helt underbart, men den här gången fick du inte den kicken. Du satt och väntade i alla fall på två låtar som de inte hade spelat, och det kom aldrig. Alltså, nej, men det kom dagen efterpå. Ja, det gjorde det. Så gjorde det. Nej, två dagar efter på var det kanske. Det var en... Två dagar efter, ja, precis. Ja. Och ja, om vi ska prata om Indoor 1 så... Ja, det var helt fantastiskt att vara på plats. Alltså det hade jag givetvis unnat er att uppleva det här när man... Det spänningen innan då... Hur allt skulle se ut och hur Paul och Gene och Tommy och Erik skulle se ut, och sen då kommer de ut och ser skitfräcka ut och scenen är jättehäftig. Och kul att de har gjort en liten liksom tanks scen där, jag menar scenen är ju ganska begränsad ändå, men det är kul att de hade fått med liksom de här kallas det för fötterna eller de här ja. Nej, men de har fått med allt och även tanken där med... Men det roliga var att den lyfte sig så precis när de skulle börja, och sen hände ingenting mer med den. Så det var ingen tank som de kunde gå upp och köra Black Diamond på direkt. Men det är inte det du förväntar där heller. Sånt där. Nej,
Nej. Nej, men vet du, vi har lite klipp här där bland annat Henrik Tofting som är expert på Creatures kläderna. Han har ju kommenterat lite hur han tycker kläderna är, men spontant så var de ju fantastiskt fräcka. Och får jag säga vad jag tycker? Mm. Jag tycker att Jean var skitfräck. Mm. Det har man löst bra. Det är ganska mycket hud på de originaldräkter, men de har ändå löst med ganska bra med de här nitarna och allt det här på sidorna. Så det tycker jag funkar skitbra. Pauls dräkt är helt magisk, det har jag alltid tyckt. Mm. Jag älskar Pauls Creatures dräkt. Man kunde gjort den här jackan som man har i Love It Loud-videon, det hade inte gjort någonting för mig. Mm. Det kunde man faktiskt ha gjort. Men annars tycker jag Pauls dräkt ihop med leopardgitarren. Alltså det finns nästan ingenting snyggare. Jag tycker det är skitsnyggt. Mm. Det funkar jättebra. Thomas dräkt, Ace-dräkten då, som jag kallar den för, funkar också bra. Mm. Den dräkten är dock snyggast med gitarr tycker jag. För den blir lite naken, den dräkten, utan gitarr, kan jag tycka. För att det är bara en kroppsstrumpa liksom. Den blir lite, även om det finns jävligt snygga bilder på Ace när det begav sig när han har den dräkten och sånt. Det finns mycket snygga fotosessionbilder och sånt när han har den dräkten. Så att den är cool så. Men den blir lite naken kan jag tycka utan gitarr. Mm. Men sen kommer det stora problemet för mig. Det är ju liksom Eric Singer i Peter Criss mink. I Eric Carrs Creatures dräkt. Jag tycker det skär sig något fruktansvärt. Jag kan inte rå för det. För mig så är det lika konstigt som att Eric Singer skulle ha sminkat Eric Carr och ha Peter Criss Love Gun-dräkt. För mig är det lika konstigt. Jag har inte så mycket problem med det, men det största problemet jag har med det är att jag inte syns den dräkten där är speciellt kul i utgångspunkten. Jag tycker den är ganska fräck när Eric Carr har den, men jag tycker att när jag sett bilder på när Eric Singer har den så tycker jag det känns bara konstigt. Alltså det skär sig på något jäkla sätt alltså. Jag tycker inte det är riktigt. Ja, men jag är lite enig med dem, men samtidigt så ser jag inte helt vad det skulle gjort ellers alltså. Nej, det finns inte så mycket alternativ. Jag syns inte det skulle börja sminka upp Eric Singer som Eric Carr alltså. Det tycker inte jag heller. Och jag ska säga med Tommy, jag syns faktiskt inte Tommy har sett så kul ut i det hela. Jag syns Tommy det är kulaste jag har sett Tommy omtrent. Ja, jag håller med dig. Och sen så tycker jag när man ska utvärdera detta på något sätt så tycker jag nu att det här ska de fortsätta med nästa år när de turnerar. Så ska de köra med Creatures-dräkterna. Ja, men det syns jag också. För att jag tycker, trots då att jag tycker så här om Eric, så får man väl kanske leva med det. Och å andra sidan så ser man inte så mycket av honom när han sitter bakom trummorna. Men jag tycker det är att man börjar bli lite trött på monsterdräkterna nu. För att monsterdräkterna har de haft sedan hösten 2012. Ja. Och det är ganska länge nu liksom. Och det börjar bli lite trist där Jean har de här, sen ser det nästan ut som bananer eller vad som vi har sagt, liksom, med de här tänderna och det här. Och det börjar bli lite tjatigt tycker jag liksom. Jag tycker ni gör jävligt bra analys här. Tommy ser ju helt fantastiskt ut och det tror jag vi delar med väldigt många, för det var också snacket gick att jäkla var fräck Tommy ser ut här, och den är ju väldigt utlämnande dräkten här, så det är ju viktigt för honom att han inte äter några extra mackor eller något sånt här. Han får inte äta några blåa piller heller. Nej, men jag syns faktiskt det där i förhåll till ålder och det har varit tynn och sånt. Jag syns faktiskt Alive-drakta i fjol var värre då alltså. Mm. Ja, det kan nog stämma. Nej, men alltså det här konceptet funkar ju perfekt, för att Paul Stanley kan ju visa hud och så får han ha han den över sina mansbröst. Ja, manboots och sådär. Så att det funkar ju kalas. Paul hade ju lite större skärp runt magen än 83, och Gene Simmons ser ju skitbra ut, och jag tror Gene Simmons älskar den nya dräkten, den passar han jäkligt bra. Han är, alltså när man ser han i profil så är han ju rund, men botsen älskar han, och axelpartierna och det känns ju klockrent. Så när det gäller Eric Singer så har han ju bara på sig de här
tufsarna på benen när det är fotogrejer där. Men jag tyckte ändå när jag stod ganska nära scenen, det kändes så ganska snyggt ut, hans dräkt, alltså när han är på scen. Men visst är det skär, det är så här någonting med Erik Singer där, det är väl det att man inte är van. Det är ungefär samma sak när man såg han första 100 gångerna i smink, så kändes det också konstigt att det inte var Peter Criss, va? Så att nej, men utseendemässigt så var det ju klockrent. Och det negativa är, tycker jag, är ju Paul Stanleys peruk som täcker hans ögon lite för mycket. Jag tycker han skulle kunna ha lite bättre peruk. Men det har generellt, det har varit en sån där Paul Stanley periodvis, och det var ännu värre på under Psycho Circus-tiden och sånt. Där hade ju någon ordentlig sån pannelugg hela tiden, så ja. Ja, exakt. Men ja, jag bara tänker på också i förhåll till setlista på de indoors grejerna. Jag syns den var, det jag syns var kul var att den var inte vad jag förväntade i det hela, att jag hade förväntat att de enten spelade Creature setlisten från turnén eller att de spelade skiva, men det är ju ingen av delarna. Jag gjorde faktiskt en liten sån undersökning, eller rättare sagt, vi var många som pratade om det. Skulle ni vilja ha de här två sollåtarna, eller hade ni velat ha två låtar till från Creatures of the Night? Och alla jag pratade med ganska många, de ville ha det som det blev nu, att de körde Wouldn't You Like to Know Me och Radioactive, för att det var sån överraskning och det var sån, många har känslor till framförallt på Stanley-låten då. Jag tycker båda låtarna funkar skitbra, tycker jag de gjorde. Ja. Alltså det var, jag som upplevde det live, barn stod några meter från, alltså det var sån käftsmällarna, det var total kisslycka. Alltså det var negativt med outdoorspelningen, osminkade, och det vändes på en sekund. Alltså de får den så lätt, alltså det räcker att de gör så här, så blir vi alla kissfans helt galna. Alltså den lyckan som är under koncern efter det. Men alltså när de kör andra låten Keep Me Coming då, det var ju bara, wow, vad händer nu? Och sen då när de kör de här sololåtarna, är det fantastiskt. Men ja, jag vet att Keep Me Coming och Rock'n'Roll Hell är ju bara så jävligt kul att det spelar. Det enda är ju... Jag tror jag hade varit, syns det varit helt sånt perfekt hvis jag hade slängt in... Killer eller Danger är kanske lite vanskelig för Paul och... Ja, jag tror det. Men la oss säga att du hade slängt in, jag syns Killer faktiskt är dåligaste låten på hela Creature of Night, men hvis de bara hade spilt den bara för att fått en låt som de inte, så hade den setlistan där varit. Ja. Nej, men det är exakt. Kollar man på setlisten så är ju, tror jag det var det 8 eller om det 10 låtar av de här 18-20 som ändå tillhör det ordinarie, som Gareth Thunder, Love Gun, Rock'n'Roll Night, Shout Out Loud och alla de här då. Så att det var ju många vanliga låtar de körde, men det spelade ingen roll, för när de la in de här låtarna så var det ändå helt underbart att uppleva det på något sätt. Och just på Stanley sololåt är ju en våt dröm att verkligen få höra live då, om man bortser Killers låtar och kanske alla fyra sidan och sådär, så är ju den högt upp på den listan av låtar man faktiskt skulle vilja höra då. Och jag må inrymma att när jag såg bilden och videon började ticka in, så det, den konserten här är sån jag, och det samma med Sail Away, så var jag sån, fan, där skulle jag varit. Men det är sån där, men jag må inrymma att på Kiss Cruise 4 när jag såg den där konserten där med dressen och sånt, så bara sån, nej, var inte så farligt. Men detta här var sån, fan, detta skulle jag sett alltså. Om vi pratar om kostymerna så vi behöver inte snöra oss in på det, men det var en typisk sån grej som var en bättre idé på pappret än vad det blev i verkligheten. För att de bilderna var ju snygga när Kiss stod som fotosession och man hade med på sig, det var snyggt och så, men live blev ju det aldrig något bra.
liksom. Det blev konstigt bara liksom. Det blev bra, de fotografierna blev ju fantastiskt bra. Men live såg ju, det var ju bara bedrövligt. Men det var helt som sagt helt magisk stund där med bandet, och indoorspelningarna var ju fantastiskt bra. Även den andra var ju bra, men den fick ju inga överraskningsmoment allt där, och där hoppades väl många på att de skulle ge någonting mer, men vi som hade lite inside fick väl ganska tidigt reda på att de skulle köra samma setlist. Nu så var det ingen som var sån där wow, Deuce. Nej, precis. Nej, utan det var väl en korrigering där, för det var som jag sa, de körde ju Strutter, då körde de som näst sista låt på första indoorspelningen, och det kändes lite som David Letterman 2012-versionen, och den kan man ju faktiskt vara utan. Och vad jag menar med det är ju att han, Paul, inte sjunger. Nej, men det har ju varit tydligt att Strutter är en av de låtarna han har slitit mest med, de gamla låtarna, helt sedan han började slita med stämmen ordentligt 2008. Ja. Så det skönner jag väldigt gott, och så då får du en Gene-låt till. Men jag bara tänker så... på, så att nu har de ju spilt, nu spilte de en setlista i Monterrey, Mexiko i förrgårs, var det? Häromdagen, precis. Och jag menar, vad syns du i förhållande till det att de spelar samma setliste med de drakterna i efterkant? Är det okej att de tar detta här, att nu vi syns att det var kul och vi drar det vidare? Vissa svenskar har reagerat kraftigt på det. Ja, men det är inte bara vissa svenskar som har gjort det. Jag har sett någon andra, och det som är när du börjar diskutera de amerikanska forum, så är det sån, åh, då är du egoist och ditten och datten och undrar inte andra något sånting. Men jag tänker sån där, även om du får det här i storformat med samma grejer, så men det är så jävla speciellt att se dem i det formatet på Stardust Theater där likaväl, alltså. Så jag menar, ja, men jag har försökt suga på den karamellen här. Vad tycker jag egentligen om det här? Tycker jag som de första här som reagerar kraftfullt? Ja, men jag, när det sjunker in så tycker jag ändå, eftersom det handlar om två spelningar som de ska göra efter kryssningen och sen så ska de ha semester i 3 månader, så tycker jag faktiskt att det är ganska kul att de körde med Creatures dräkterna. Kan förstå det naturliga det hela, och sen någonstans så är det ju ändå lite udda låtar de kör live för en stor publik på 30 000 då, som den här spelningen, så någonstans tycker jag att det är helt okej, för jag, min upplevelse har ju inte förminskat någonting över det jag upplevde, så att jag tycker nog ändå att det är okej. Och ingen skulle bli gladare än jag om Wouldn't You Like To Know Me fanns med på en kommande turné. Kiss är speciella. Det är ändå rätt lustigt att de gör exakt samma setlist, förutom att de lägger in Chuck Me och Aus Man From Lönnvinge i setlisten. Då. Så det är inte helt hundra samma, men självklart hade jag aldrig gissat att de skulle köra Keep Me Coming på den spelningen. Det gjorde ju strängt att lite samma efter Kiss Cruise 2 då, för det första konserten efter i, var det Mexiko det också? Det var i så fall i Sør-Amerika. Så då spelade de ju omtrent akkurat samma setlisten som det de gjorde på indoorspelningen på Kiss Cruise 2. Next. Exakt. Ja, men alltså, varför de väljer samma låt, det är ju inte så att det är dyrt att kopiera upp en ny setlistlapp och lägga på scen direkt. Det är det att jag syns det har funkat, och det är det de har övd in akkurat där och då. Men jag syns faktiskt det kan vara lite spännande hvis den setlisten vi ser där kanske blir grundlag för setlisten nästa år eventuellt. Det är en sån... Kan vi hoppas på? Ja. Now we're gonna play our big hit, Keep Me Coming. Ja. Mm. Alltså, å andra sidan, om vi går tillbaka till förra året då, så hängde ju Flaming Youth med då. Mm. Och på den här USA-rundan som var i år, menar jag. Den fanns ju kvar i setet, menar jag. Så att, Nej, men jag, Kiss kan tänka sig att köra någon låt som funkar. Absolut, det tror jag. Problemet är ju precis det som Nils säger, att
att Kiss skulle behöva göra några 80-talslåtar i sitt setlist, men de man passar ju inte in nu, och det är väl det enda som man kan känna är bekymmersamt med Kiss setlist faktiskt. Ja. Men jag skönner det, hvis du är väldigt sentimentalt, så skönner jag att man har lyst att, för mig så spelar ingen roll. Jag syns det de håller på med nu är skitkult, ja. Så det Jag kanske kunde Million to One och dratt något för att lyckat upp, men så har den perioden efterpå för mig är inte så viktig liksom. Ja, just det. Och när vi ändå håller på att prata om det här då, får jag väl prata om vinylen då som vi fick sista dagen då. Väldigt häftig vinyl. Det var också bara wow och fräckt här då. Och baksidan då som är ju, det är ju Creatures här, och sen då är det ju två låtar från Las Vegas. Kiss Rocks Vegas. Ja, ja, precis. Det hade ju varit ännu häftigare om inte skivan hade kommit. Då hade de här låtarna varit ännu mer exklusivt. Då. Sen då när man öppnar så ligger det ett förtryckt, eller jag vill säga, ett blad här i med autograferna på då. Och jag skulle önska det gjorde det i fjol, ja. Ja, och så är det en röd vinyl här och så är det ganska snygg etikett här, så att... Just det, för det är förra året som var själva omslaget signerat, va? Ja, så... Just det. Mm. Så att det här är ju ett hårt, precis, ett hårt omslag, och det som är roligt med de här vinylerna, det är ju att man känner ju direkt att det är ett värde på de här, alltså... Ja, ja. De andra sakerna som man får, där vet man inte om det är något värde på något sätt. Men det här är ju, här snackar vi 1500 svenska kronor i ett ögonblick, så har den ett värde av det på något sätt. Det är en som irriterar mig med det coveret är att du har skrivit LP föran dig. En maxi-single för mig är inte en LP alltså. Nej, precis. Du har rätt. Det står det, och... sen ser man ju här då, det är ju Six Mans då som, som ger ut den här. Men jag vet att det var en norsk som bara hade fått 3 autografer. Så han skulle få en ny skiva där, så jag hoppas han fick en ny här. Men jag hade gärna haft autograferna här på med silverpenna. Det hade jag inte haft något emot. Så att... Men ja, det här är ju superflört med Creatures i alla fall, fast det här är 2016 då, så att... Jag skulle bara önska att det hade varit sån lapp i den i fjol, ja, så att du kunde hänga de andra på väggen samman med de andra posterna. Så nu blir det att du hänger coverna på väggen, och det syns gärna kul. Nej, precis. Nej, men... Sen överlag då, vi säger på båten, allting var bra som vanligt, bra mat och liksom... Ja. Man käkar i den här buffén som man brukar göra och sånt. Och... Ja, nej, det är, allt är som vanligt och sånt där. Det jag kunde också lägga märke till, att det kanske inte var lika mycket egendesignade t-shirtar och sånt som det varit på Kiss Cruise 4 då, som jag kände, shit, var det gick ju alla bananas på egendesignade tröjor. Det var... Men nu har ju det mest extrema blivit utestängt från cruiser, så nu... Ja, det är i så fall 2 personer som har utstängt, som har sålt mycket. Sålt mycket. Nej, men det handlar ju även om att man vill visa upp att man vilket land man kommer från, men absolut hör ju det också till, men alltså det... Men jag hörte merchandisen ellers var skit och att den försvann med en gång. Det är ju så märkligt för att ja, men nu sitter vi här och diskuterar här och det blir så negativt allt, men vet du, merchandisen, det såg ut som en hög med skit, alltså det var ju alltså du vet, det var någon, alltså, nej, det var så låg budget, det såg ut som det var någon barn som hade ritat något påhittat djurarna, och så vi är många, vi fattar ingenting, så att för mig det fanns ingen tröja att köpa, det fanns inget intresse att köpa något, för att det var inte ens Kiss relaterat i stort sett, det var någon naken tjej och sånt, alltså, det var ingen stil och ingen klass, ingenting,
Nej. Och hur fan kunde det ta slut då? Ja, för det är alltså helt lattlig. Jag fick ingen uppfattning om att det var mer tryck än tidigare eller något sånt. Den uppfattningen fick inte jag, utan det var ju mer chocken över vad är det för skit de försöker lura på folk. Men man kan väl konstatera så här i alla aktiviteter, oavsett om det var att hoppa magplask eller vad det än nu var, så var det ju de som åkte på sin första kryssning som var med på allt. Alltså det var ju inte... Det som har varit med för nu. Nej, precis. Jo, men jag måste ta upp en helt fantastiskt rolig grej. Erik Singer hade ju ett event... har du talang, typ, det konceptet, så att vem som helst fick komma upp på scen och framföra någonting under 2 eller 3 minuter, och det här var det. Hade de sänt det här på tv så hade det nog kunnat vara ett program världens sämsta. Det var så dåligt, och för Erik Singer måste det varit helt hemskt att sitta där och sen säga något positivt av det. Alltså vi sa det, om vi hade gått upp och gjort ballongdansen så hade vi vunnit tävlingen blixtsnabbt. Ja, men det var en dam som sa att hon var magiker. Hon hade, hennes grej var att hon hade 4 paraply som hon har gjort som kiss ansiktena. Och det gick hon och gömde bakom en paraply, och så drog hon fram, och det var så dåligt och det var så klumpigt, och så avbröt hon innan hon har fått dra upp sista paraplyet då, Gene Simmons paraply då, för att nu räcker det. Men så drog hon ändå fram det, och sen efter det hade hon ju konfettiregn då, hade hon något som smällde, och det var så absurt så att det fanns inte. Och då gissar jag att majoriteten av de som var med i det här var amerikaner också, eller? Ja, men så var det. Ja, men det var ju en norska var med, hon var ju duktig, hon kom ju 2, Ingrid. Ja, hon som var sammen med Benjamin, det såg jag så vidt i klippet, det var vika ju rimligt bra. Ja, och så var det en kille som var trummis som var bra, men sen var det en tjej som körde taekwondo-rörelser typ såhär, och man bara, vad är det? Och sen då efteråt så blir det intervjuerna, hur länge har du hållit på med det här? Sen 2007, du vet, vi sa det, är det någon som försöker lura Erik Singer här nu, Anna, och som vill göra han ett... Och så skulle han sitta där och vara seriös. Det var helt absurt var det. Och det, alla som såg det, vi var helt övertygade och håller med. Men så att, hvordan var Q&A-en? Alltså det är... Dock är ju förbeställda frågor där han får berätta lite om Mötley, lite om, ja men du vet det där, och dra någon... Ja, det kommer ju inga detaljer. Och när det gäller Kiss då så är det lite småtrevligt på något sätt. Man känner ju att man är nära dem, men det är ändå safe. Alltså det är väldigt säkert. Och så var det många sådana här frågor. Om du är på en öde, vilka 2 skivor skulle du plocka med dig? En för våran Kiss-skiva. Alltså det var mycket sånt då. Men det som var roligt då, det var ju vad Paul Stanley svarade på... hur länge vad han ska göra när han drar sig tillbaka då. Då sa han dö. Så att han på något sätt bekräftar på något sätt att han ser inget slut på det här. Alltså, så länge han är med så kommer han köra på det här. Och det var Paul som sa det, var inte Gene Simmons eller någon annan, utan Paul sa det ganska självklart, och det är en häftig reflektion av det hela, eller tycker jag det viktigaste. Det är kanske ingen jättestor sensation ändå, men det är ändå så han såg på det. Och Paul Stanley kanske väljer att inte svara på några frågor så här utförligt, vilket några av de andra gjorde, men det var inga jätteavslöjande och så som kom fram där då. Men jag fick intryck att det var en, nu husker jag inte vem som sa det, men det var någon som pratade om att de hade signat för någon fler i krus, så att det inte var bara en liksom. Eller ja, var det? Ja, det har inte jag hört
supporter, så jag kan inte säga något mer där, men det finns ju sådana som lever för sånt att få reda på sånt då, men det känns ju som att det spelar ingen roll. De kan ju inte säga 2 år åt gången. Sen nu när det blir 7 nästa gång, det är väl klart att det är väldigt nära nummer 10. Det är väl klart att det här konceptet kommer de ju fortsätta med grabbarna ett par år till. För Kiss kommer ju fortsätta efter 2017, så är det ju bara. Så att, jag menar, det som gör att det inte blir någon mer Kiss Cruise, det är ju om 500 hytter är osålda i 15 oktober nästa år. Det är då det kan bli lite fundersamt. Ja, men sånt tycker jag också. Men det är sån där, visst de verkligen gör som Paul säger, att visst de går in i studion nästa år och spelar in en Kiss-skiva, ja, så är inte 2017 sista året med Kiss liksom. Nej, det är garanterat inte. Nej, exakt, och det pratar vi också om. Det vi funderar på är väl egentligen i så fall i vilken form det är i så fall. Jag menar, jag kan fortfarande tänka mig att de kan ju inte turnera världen runt hur länge som helst. Eller vad säger ni om det då? Eller det är liksom... Jag tror det är mängden det kommer om på. Jag är inte hur det reser. Nej, jag tror också det. Att, de är ju... Alltså Kiss är ju inte ute efter att promosa sig på något sätt än att bygga för framtiden eller något sånt där, utan de kommer göra det de blir erbjudna. Festivalspelningar i Sydamerika, Europa och lite konserter runt där. Och i Australien kör de väl egna turnéer, precis som i kanske Japan då. Där kan det väl också bli festivaler. Men, ja, men alltså, någonstans så har Kiss tagit sig över de här problemen man hade 2013. För man får nästan säga att det är en liten vändpunkt i Kiss där, att när Paul Stanley var nere på botten och vände där med sin röst och sånt, så har man återhämtat sig och man ser framåt på något sätt. Hur man nu kan säga det om Gene Simmons som är 67 nu och Paul Stanley som är 62. Alltså att 64 igen till och med. Så att nej, men det, ja, de känns fräscha och det är inga konstigheter överhuvudtaget, och vi har fått bevis att de jobbar stenhårt. Jag menar, det är inte så att de jobbar, de gjorde ingen Paul Simon än att de jobbar 10 minuter innan de har en spelning och sen that's it, utan de har jobbat stenhårt. Och Jag tror nog mer som att du kanske ser en sån slutgrej, särskilt för Gene runt när han är 71 och 70 eller något sånt, och jag sa att det ligger gränsa där, tänker jag. Jag har ändå svårt att se vad gränsen är. Jag tror inte man kan sätta den idag. Mentalt kan du, alltså för 10 år sedan hade du säkert sagt, ja, men någon gång 66-67 max, men det känns som man pushar det framåt hela tiden, utan det handlar ju om hur Paul och Gene, hur de är, de friska och krya, så vad stoppar de? Alltså Paul Stanley lever ju ett aktivt ungt liv, om man nu säger så, eftersom han har unga barn och sånt där, och han har en ung fru, och Gene Simmons försöker ju också hålla sig i gången. Jag menar, som kolla som han som blev president nu i USA, inte för att vi ska gå in på det då, men han är 70 år och han ska ju ändå leverera i ett par år till, och den pressen är ju, alltså, så att någonstans så fixar man det om man har hälsan i behållarna. Jag menar, kommer in stroker och sånt, då snackar vi ett annat läge, men så länge de är friska så blir vi nog inte av med dem på ett tag. Nej. Fick du fram någon information om nästa år då? Ja, ska vi ta det nu? Japp, det må vi nästan. Mm. Nej, men vet du, hur ska man säga? Jag och en norsk vän, vi var på båten och stod vid ett ställe själva och pratade och sånt. Helt plötsligt kom Doc förbi där och vi hälsade på han, och han började prata med oss, och så är han på väg att gå, men så kommer han tillbaka eftersom kompisen då från Norge då, han kom ju på, just det, jag har ju signat en norsk jänta, och så började vi prata om det också, eller inte jag, för jag kände inte till någonting om det, men vad
dock tyckte var jobbigt, det var ju att han inte kunde säga att det är klart med en turné och hela den här biten, för att det hänger på en viss person, Paul Stanley, som ska OK allt. Så att en hel turné finns färdig och det är bara att trycka på play eller vad man nu ska trycka på, och så att planerna och sånt finns för Sverige, Norge och sånt där, men det är ingen som står med en flagga och säger exakt när det är. Men det pratades om maj då, maj månad 2017 då, och ja, alltså det är en sak när man står på en scen och ska prata, men när man står och pratar med två stycken helt enskilt så får man en annan känsla i hans svar på något sätt, och det är ju inga andra runt omkring oss, så att det ser ju hoppfullt ut, men det är bara att hålla alla tummar här nu att det inte händer någonting i Europa eller i världen, och att Paul Stanley är på gott humör och sånt, då blir det förhoppningsvis spelningar runt våra breddgrader igen, och det trodde man ju inte för några månader sedan direkt, så att Kiss överraskar ständigt här Anna, på något sätt, och återkopplingen till det här med skiva och sånt, skulle de väl göra en skiva under 2017 eller nu när den kommer, då kommer Kiss vara aktiva eller och aktuella i 2-3 år till här med den skivan och hela den här biten, så att ja, Kiss-cruisen varje år blir på något sätt en informationskälla för kommande år, och ja, så var det även denna gången. Och nästa år så är det New Orleans istället för det. Det är lite... Ja, det är ju lite intressant, och det börjar snackas om det redan direkt på båten då, eftersom de offentliggjorde det under kryssningen då. Det brukar de i och för sig göra för att alla ska känna till och sånt här, men det kom upp några problem då, eller små problem då. Ett problem var ju då att det pratades om att det inte finns några direktflyg från Europa till New Orleans, men sen var det någon som sa att det skulle börjas med det i mars-april nästa år någon gång. Ja, men jag är inte säker, men enten så har det inte lagt ut, och vi sökte med en gång efter att BA ska köra, men det, jag är inte säker på om det är så sent på året, om det bara är om sommaren eller om det är... Men det blir lite mer tungvint att resa dit, hvis du ska resa dit och du ska ha det billigt. Ja, exakt. Men överlag så var ju det väldigt positivt att det är från ett nytt ställe, för att någonstans så har det varit mentalt jobbigt för många att det är samma ställe, samma Hard Rock Café, samma förfester och allt där, och jag måste säga att de här förfesterna var ju inget vidare, jävligt dåliga tycker jag faktiskt, men trevligt att träffa folk. Alltså Kiss-cruisen är ju Kiss självklart, men att träffa allt det här folket och sånt, det är också helt underbart och en väldigt stor del av resan. Och efter, det var många som var väldigt negativa efter utomhusspelningen, och då var det många som pratade om det, ja men vi har ju underbart här och bra väder och sådär, alltså man försökte bygga upp att Kiss-cruisen inte bara var de här konserterna då, men som sagt, efter indoorspelningarna så var allt det här snacket om setlist och allt det där, och så börjar man lite med, ja men det var ju ändå häftiga låtar på utomhusspelningen och så allt la sig under Kiss-cruisen då, så att nej, men det hur ska man ranka den här, det är svårt att säga, jag som var på första, det går inte att jämföra då, men det känns ju som att det här ändå slår sig in på topp tre av de här sex Kiss-cruiserna som har varit, absolut. Så det, sen är det en smaksak vad man tycker då, men så att hur är det nästa år? Jag vet inte, just nu så känns det väldigt avlägset faktiskt. Med tanke på Kiss och Europa så känns det jäkligt intressant att lägga in en stöt där. Det känns lite långt fram i tiden på något sätt. Och så pratar vi Kissarna, att vi pratar många år för dem, men så tycker man själv att ett år är väldigt lång tid. Nej, men det hade varit kul. Hur känner du, Nista?
Ja, jag har lust, men jag är faktiskt jag är nästan lite som Paul Stanley för att i USA akkurat nu med inrymmet. Jag är lite sån där fuck, har jag lust att dra till. Ja, jag är också positiv i förhåll till vad som har skett där borta, hvis jag säger så. Så, men nej, men det jag ligger väl mer på, jag regner väl med att jag har lust att när den tiden kommer så vi ska börja beställa, så har jag nog lust att dra, tror jag, det, men det hade varit jävligt kul att komma till New Orleans alltså. Det hade varit. Det har varit. Ja. För 2003 var det. Det är nackdelen med New Orleans, kan man tycka kanske, att det finns ju inte riktigt lika mycket att göra runt omkring där som det finns i Florida. Men Florida är Florida, du kan göra en jävla massa grejer, men ja. New Orleans, det blir lite mer begränsat. Visst, New Orleans är väl fräck som stad så, men det finns liksom inte, ah, det finns inte så mycket mer du kan göra när innan eller efter kryssningen, om man säger så. Nej, men som visst du, sånt som jag säkert kommer till att göra, resa ut och in en dag eller två för liksom då. Visst det är en kul by då, så funkar det. Nej, det spelar ingen roll. Nej, men det, ja just det, bara den här parentesen med Kiss-cruisen och amerikanska valet där. Man var ju väldigt orolig att det skulle ta överhanden på båten, men det gjorde det faktiskt inte. Jag och Peter Eklöf, vi gick runt där och skulle kolla. De hade ju en sån sal eller med dem, och där satt det 15 personer och var såna här supernördar om that's it, och så. Sen så var det på tv-apparater i bakgrunden, och helt plötsligt, va? Hade den tomten vunnit den? Så att det var inte så mycket inblandning där. Det som var lite komiskt var ju när man åkte flygplatsen dagen efter, det var ju att flaggorna var ju på halvstång på väldigt många ställen. Det är så jävligt. Jävligt kul att folk gör. Ja, det är fan kul. Kul för det var USA också. Det är jävligt otippat. Ja, så att det var lite komiskt. Så att, ja, det är som det är. Men, ja. Nej, kan inte vi förändra det här? Ja. Ja, ah, precis. Nej, det är sånt där. Någon liker det, någon liker det inte, så kan vi diskutera det, kan diskutera ett annat ställe. Där jag har varit nött det är lite på bägge sidor faktiskt. När jag Facebook feeden min, så har jag faktiskt varit nött att börja och skjule folk, för det är jag får så jävligt det är för amerikaner alltså. Så jävligt mycket rart, så jävligt sinte folk som ska skyta folk och dit dritten och datten, så du lurer lite vad som foregår i huvudet på mycket folk alltså. Ja, nej, men så är det. Men och det är väl klart att det fanns många som hade sina åsikter klara där, men det var ändå ganska lugnt. Alltså överlag så de som syns och har hjärta på båten och sånt, det är ju de som jag pratar om, alltså de som inte kommer från USA. Men amerikaner, de käkar mycket, jag tror de är mycket mer på sina hytter och är inte de här stora Kiss-fanen som vi är, så att det är ju, ja, man har lärt sig det också på båten. Alltså det är nu när många har varit på många kryssningar så är det ganska lugnt och stillsamt och jävligt trivsamt. Lite irriterande när glassmaskinen inte kan leverera så mycket glass som man vill. Men ja, det är som det är. Men jag tror vi sätter punkt om för Kiss Cruise 6-program vårt där. Så kult, och så hoppas jag att ni syns klippen också var kul. Hoppas. Yep. Och då ser vi till nästa gång. Keep on kissing.